Hej, mitt namn är Jenna och idag tänker jag prata om skolan. Det här är del 2. I första delen så pratade jag om genusdagis och varför jag anser det vara en väldigt dum idé. Missriktad satsning, om inget annat. Skolan i Sverige har extremt stora problem. Vi lider av enorm lärarbrist, stök, sjunkande utbildningskvalitet överlag och ovanpå detta så har vi nu även ett enormt problem med politisk aktivism från lärare och skolan. Jag är inte ensam om att ha bevittnat den här aktivismen, ideologiska aktivismen, det här genusflummet som har fått större och större makt inom skolan och att missinformation sprids för att gynna en viss ideologisk världssyn. Ivar Arpi, skribent på Svenska Dagbladet, håller just nu på med ett projekt som behandlar just detta. Han håller på att skriva en bok som heter Så tar genusideologin över svenska universitet. Det vi ska prata om idag är snäppet värre än ideologisk aktivism på universitet. För det vi ska prata om idag, det är en lärare i grundskolan som har fått följa sin klass sedan förskolan. Han kallar sig själv för Herr Fröken. Och han är väldigt stolt över att han får föra sin ideologisk aktivism i skolan. Han har ett Instagramkonto han driver med cirka 8000 följare. Där han uppmuntrar andra till att göra detsamma. Och han delar även skolmaterial som han tycker att andra ska använda. Den här läraren var nyligen med på Lärarpodden. I början av det här avsnittet så presenteras läraren och allting som han gör som väldigt viktigt och stort och starkt och modigt, såklart. För att allting som har med genus och feminism ska alltid presenteras som så jävla viktigt och modigt. Men i den här podden så förklarar han att han är väldigt glad över att han har fått följa den klassen som han har nu sedan förskolan. Han känner sig glad över att han har fått följa deras utveckling, han har fått jobba på dem, han har fått jobba med dem, han har fått jobba på dynamiken i klassen och mellan klass och lärare. Han förklarar att han inte känner någon typ av prestige i klassrummet, utan han känner att barnen och lärarna är på samma nivå. Han känner att det finns en jämlikhet däremellan, där han lär sig lika mycket av barnen som barnen lär sig av honom. Vilket jag känner, vänta, va? Så jag tycker det här är någonting som dyker upp väldigt ofta inom den här ideologin. Det här att alla ska vara likadana, att vuxna och barn är likadana och att så här. Men saken är den att i ett klassrum så har man lärare och man har elever. Speciellt när det är barn. Din roll som lärare är inte att vara barnens bästa kompis. Din roll som lärare är inte att lära dig av barnen. Din roll som lärare är att ge barnen verktyg till att lära sig. De ska vara i klassrummet och lära sig. Ta del av ny information, bearbeta ny information och vara ödmjuka inför att de inte bär på all information. Barn vet ingenting annat än det vi lär dem. För att bli en bra ledare måste man trots allt lära sig att följa först. Det finns absolut en poäng i att lyssna på barnens tankar och idéer, men jobbet som lärare handlar inte om att alla i rummet är jämlika. Det handlar om att lära och leda. Jag vill nu ta en titt på hans Instagramkonto och bilderna som finns där. Här är en bild från hans Instagramkonto. När du nu kliver in genom dörren är barn just barn. Här får alla vara den de vill vara och är. Färger, leksaker och material är till för alla. Vi hjälps åt att tillsammans utmana normer, vara nyfikna och ha öppna sinnen. Det mår alla bättre av. Tillsammans bygger vi framtiden till en bättre plats för alla att leva i. Den här skylten och hans favoritcitat, förebilder kommer inte med kön, de kommer med värderingar, är båda lika tomma på mening och de är lika representativa båda två av den här lärarens ideologiska övertygelser som han vill trycka ner i huvudet på de här barnen. Och ja, jag håller med, barn är barn, färger och leksaker och material har under väldigt, väldigt många år i Sverige varit menade för alla. I Sverige
som får barnen leka med vad de vill och göra vad de vill. Varför skulle barn ens fundera över normer som de inte vet om att de finns? Varför jobba för att vara onormal, vilket normbrytande ju betyder onormal? Det är i slutändan precis samma sak som att jobba för att vara normal, och jag tror att i den här skylten så byggs en typ av press och prestige i att vara onormal. Det finns även ett stort antagande om att vi alla mår bra av detta. Men hur fan vet du vad alla mår bra av egentligen? En hästtjej som älskar hästar mår nog bra. Mår nog väldigt bra av att få leka med hästar. En pojke som vill bli brandman älskar nog att leka med brandbilar. Men de är inte normbrytande. Varför är det så viktigt för dig att man ska vara normbrytande? De här barnen kommer att förstå vad den här läraren vill att de ska göra. Barn brukar kunna uppfatta sånt här. Pojkarna kommer förstå att läraren vill att de ska leka med dockor, och flickorna kommer förstå att läraren vill att de ska leka med traktorerna. Blir inte det bara, alltså formar inte detta bara en ny norm? En ny norm som man vill att det ska följa. Att normen blir det normbrytande. Jag förstår inte varför detta är så jävla viktigt. Jag tycker att barn ska få vara just barn och inte del i såna här experiment. Jag anser att skolan bör vara helt fri från den här formen av politisk aktivism där läraren på egen hand bestämmer sig för vad barnens politiska uppfattning ska vara. Där man slutar använda mamma och pappa för att några barn har regnbågsfamiljer, eller slutar säga flicka och pojke för att vissa vuxna människor är trans. Jag tycker överhuvudtaget inte att vi bör prata om hbtq-frågor, eftersom att det i grund och botten handlar om sexualitet, vilket aldrig bör vara i närheten av barn. Allting i herr frökens klassrum är prytt med regnbågsflaggan. Han menar att det är för att signalera att alla är välkomna. Men vad har Pride egentligen med barn att göra? Barn är just barn, som han själv säger. De leker med vem de vill. De bryr sig inte om kön eller hudfärg eller något annat. De bryr sig om du är rolig att leka med. De leker lekarna de tycker det är roliga. De leker med leksakerna de tycker det är roliga. De ritar det de tycker det är kul att rita. Barn är de som är minst styrda av fördomar, för de har inga sådana. Det den här läraren gör är att presentera fördomar in i barnens liv och gör dem övermedvetna om dessa. Läraren projicerar med högsta sannolikhet sin egna osäkerhet över sina egna fördomar på de här ovetande barnen i hans klassrum. Jag ser något jävligt illvilligt och självbelåtet hos lärare som denna. Det är för att boosta sitt egna ego. Det handlar om att använda barnen som verktyg för att signalera sin egna progressivitet. Hans lektioner är styrda av hans egna ideologiska övertygelse. Jag vill se att barn slipper bli använda på det här sättet. Att lärare slutar använda barn för att boosta sin egen image. Jag hoppas att detta ämne kommer att uppmärksammas mycket, mycket mer. Och att något görs för att det inte ska vara möjligt för enskilda lärare att ta en så pass stor frihet med vad våra barn lär sig vid skolbänken. Gud vad frustrerande detta har varit. Alltså det finns väldigt många sätt som jag hade kunnat prata om detta. Men jag har försökt göra den här videon i typ en månad ungefär. Alltså mer än en månad. Alltså jag har stirrat in det här kontot och jag försöker hitta ett sätt att formulera mig själv som gör att inte bara de som håller med mig i detta ämne utan de som inte håller med mig. Jag vill kunna att de ska förstå mig. Jag vill kunna formulera mig på ett sätt så att de förstår vad jag menar. Jag vill kunna komma till grunden av problemet. Jag vill inte bara predika för kören. Men så jag tycker det har varit lite knepigt. Och så är det så mycket som man kan prata om i den här. Jag kan ju ta upp alla bilder och poängtera vad jag tycker är fel. Men jag valde en bild som klar exempel och sen så lite om podden och sådär. Men ja, jag hoppas att ni gillar den här videon. Jag vill göra mycket fler. Jag tycker att skolan är superviktig. Som jag sa i början av videon, jag tycker att det här är ett jättestort problem. Och sen så jag kan också dyka in lite i hur pass
långt skolan har fallit, för den har fallit extremt långt. I början när jag höll på att skriva det här manuset för den här videon så tänkte jag att jag skulle börja videon med att presentera allt skit som har hänt i skolan, men jag tänker att jag länkar några bra artiklar om det och lite bra källor så att ni kan kolla på det själva. Så sen om ni vill att jag ska prata tillägga en hel video om det, så får ni jättegärna kommentera det. Men ja, tack så jättemycket för att ni har tittat på min video och tack för att ni stöttar. Ni får jättegärna prenumerera och gilla den här videon om ni vill se mer. Jag har Swish och PayPal för er som vill stötta mig i min verksamhet. Alla donationer går till att jag kan spendera mer tid på mina videos och att jag kan öka kvaliteten på mina videos. Tack så mycket för att ni har tittat. Hej!